Titta, där är jag ju. För fasen. Där är jag. Och jag har caps på mig. Första gången ni ser mig i keps, kanske? <laughs> Och ett väldigt aggressivt sidoljus här. Oj, det har varit inte bättre. Vänta, vi kan göra så här, kanske. Jessica Rosell, hej på dig. Vad trevligt att du är här. Det är bara att fråga vad som helst. Men om du är alldeles för fräck så kanske jag väljer att inte svara, men det tror jag inte. <laughs> Men jag säger det bara så att ge någon slags indikation på hur högt tak det är. Jessica frågar, jag undrar hur man ska göra för att öppna upp mina sinnen mer? Det beror på. Då måste man veta vad man menar med sinnen. Och öppna upp också. Det, det, det är också en sån här tolkningsfråga. Vad menar man med att öppna upp sinnena mer? Så att ta det där ett varv till och fundera. Se om du kan ställa en mer specifik fråga. Ta något exempel bara, så att jag inte sitter här och generaliserar allt för mycket. Det blir ju inte... Det blir inte schysst emot dig, vet du. Du ska ju ha bra svar på frågor. <laughs> att öppna sig för andevärlden. Där är jag nog kanske inte rätt person att förmedla den kunskapen. För det är ingenting som jag jobbar med själv, men däremot så har jag kolleger som jag vet som jobbar på det sättet. Kolla in Jörgen Sundvall. Han kanske kan det här bättre. Om inte annat så kan han liksom peka åt något håll. Mattias Jansson skriver Jag har inte sovit på tre år mer än två timmar i taget. Du sover alltså två timmar i stöten och sen vaknar du. Men hur mycket sover du på en hel natt? Första lagret i det där är ju garanterat sorg så skulle du behöva göra en sorgbearbetning Men sen är det ju alltså det här att du vaknar i en adrenalinrush. Eh, det handlar nog om mera eh, arkaiska rädslor. Alltså ursprungliga rädslor som vi har som väldigt små barn. Den kanske mera existentiella relationen som finns. det, Vem blir jag av att vara i den här relationen? vem vad gör den här relationen mig till? Du skriver att du hade en traumatisk uppväxt. Läser mycket Eckartoll. Om det är bra? Eckartoll är, är hyfsat bra eh, på de, i de flesta fall. Jag tror man ska vara försiktig med att svälja allting han säger med hull och, och hår. Eh, han kan vara rätt sådär nedlåtande och dömande mot uh, det som inte är ja, vad ska man säga, korrekt enligt honom. då Så man kan få lite sådär uh, att man vill göra rätt feeling med, med honom. Även fast han vad jag har förstått, inte alls vill att man ska ha den känslan. Traumatisk uppväxt, frånvarande mamma. Ja, det här låter ju som en sån där klassisk Oidipuskomplex att undermedvetet så är man delvis ihop med sin förälder. Alltså när vi är barn så tar vi den relationen och, och liksom tänker att ja men det är så här en optimal relation ser ut. Det finns en sån där underström i alla kärleksrelationer som leder tillbaka till föräldern. När du berättade att du har så här mycket problem, att du vaknar med adrenalinrush. Ja, för mig så, så börjar det låta ungefär som att det skulle kunna finnas en koppling mellan den som du separerade ifrån och din mamma som man behöver titta på. Det här är någonting som är jättesvårt att nysta i själv eh, egentligen. Men det kan klarna lite grann om du gör sorgbearbetning. Ta, dra iväg ett mejl till mig så ska jag skicka gratis till dig material för sorgbearbetning. Så kan du titta och se om det är någonting som kan hjälpa dig och att det klarnar lite grann. Jessica Rossell skriver också. Jag känner samma sak sedan jag förlorade min so son. Oj, oh, jag beklagar verkligen. Svårt att sluta tänka och sova. Vaknar samma tid varje morgon. Och mitt i natten av att min son är här. Jag lyssnar på... Ja, just det. Um, om jag får vara ganska rak här nu då. Du får lite quick therapy här Jessica. D det här låter som skuld. Det låter som att du lägger på dig skuld för, för din, din sons död på något sätt. Det låter som att det finns skuld. Skulden är sån här invecklad. Emotion som kan ha liksom förklaringen, roten i så mycket olika saker. Men i regel så handlar det om, oftast, en... Det är ett sätt att skapa en illusion av kontroll. För om det var ditt fel, ja då kan du ju bara ge fan i och göra det som du gjorde då. då så kanske, någon, kanske du slipper förlora någon fler. Det spelar ingen roll hur mycket vi än håller på. Det finns nog ingen död. Som väcker så otroligt mycket liksom, problem hos om, de runt omkring som suicid. Och eh, som, eh, som mamma så är det svårt att inte ställa sig frågan. Hade jag kunnat gjort någonting annorlunda? Har jag gjort någonting fel? Och det där behöver man liksom titta på. För, för i, i grund och botten, så i väldigt många fall, så handlar det om att man vill inte köpa det faktum att man inte kunde ha gjort någonting. Man vill, inte, man vill inte inse att det hade inte spelat någon roll. För hade det inte hänt vid det tillfället det hände så kanske det hade hänt vid ett annat tillfälle. Men världen blir ju mycket läskigare. Om det är så att människor som man älskar kan ta livet av sig bara. Det är ju lättare då att lägga på sig skulden och tänka att jag kan kontrollera det här på något sätt. Du får ställa frågor Jessica så kan jag komma tillbaka till det här. HZ, Mustafa. Jag brukar tänka negativt. Har läst en bok som heter Att välja lycka. Mådde bra av den ett tag men kom tillbaka till samma tankemönster. Ja, det är ju Pollak va? Jag undrar hur jag ska göra en förändring. Ja, det här med att välja glädje. Det kan man ju kanske göra om man inte har en massa obearbetade saker med sig i bagaget. Jag tror att generellt sett, generellt sett, så tror jag att de flesta män Behöver göra en sorgbearbetning För att om det är någonting som vi ständigt fastnar i så är det tabun mot svaghet, sårbarhet. Det finns ett enormt tabu i samhället mot svaghet. Det är mer accepterat att vara full än att vara ledsen i Sverige. Kulturellt alltså. Det, det liksom, I de här fallen så, så, så handlar det mycket om sårbarhet och att våga uttrycka, våga prata om det här som man är rädd för att andra skulle tycka illa om att man sa. Inte allt på en gång naturligtvis och inte till någon som man inte litar på. Men det finns i alla fall en helt fantastisk bok som heter Sorgbearbetning. Som jag kan rekommendera. Det är Svenska Sorginstitutet som har den boken. Och den tycker jag nästan att alla borde göra. Det finns eh, material. Samma material som jag ska skicka till eh, Mattias, tror jag det var. Skriv ett mejl till den här mejlen så, så fixar jag, jag. fixar det här materialet som man behöver. Eh, Baron Katie, doing the work. Ja, oh, jäklar, det gick jag en kurs i för en massa härans år sedan. Eh, döm din nästa är ju en helt brutal övning. <laughs> Men den är bra. där, uh, Jag kan rekommendera den också. D det som hon är hon är lite väl extrem när det kommer till det här med projicering. Alltså att Om jag tycker att du borde göra si eller så. Då kan jag vända på det rakt av. Och att egentligen så är det så att jag borde göra si eller så. Eh, och det där stämmer inte alltid. Jag säger inte att det är dåligt eller att man ska undvika det. Utan bara så här. En grundregel, jag tycker det är ett bra uttryck. Att inte svälja saker hel. Utan som när man ska käka mat liksom. Ja men tugga på det. Bearbeta det, låt en del bli näring och en del bli skit. Liksom. Det är ju att funka Hur gör man sorgbearbetning? Det programmet som Svenska Sorginstitutet har det skulle de aldrig erkänna själva. Men det är min egen, det är min egen tolkning och analys. Och det är att det bygger på gestaltterapi. Det man gör är att man vill ta in allting i nuet egentligen. Så att istället för att prata om pappa så tar vi fram en tom stol. Och så får du låtsas att du pratar med pappa. Som terapeut så vill man ju hjälpa klienten då att uttrycka allt det här som man aldrig har sagt eller det som man skulle vilja säga men man inte vågar om personen i fråga Lever. Och det som det här programmet går ut på, det är ju att man gör, först och främst så gör man ett så kallat förlustdiagram. Att man skriver ner alla stora, eller ja, alla förluster man minns från att man föddes fram tills idag. Har jag förlorat någonting? Ett husdjur? Farmor kanske gick bort? Eller eh, jag förlorade kompisar, jag var tvungen att flytta? Och alla förluster utlöser sorg. Det är där man börjar. Man, man vill titta på vad har jag för förluster. Sen ska man ta det liksom ett steg längre och, och titta på alla relationer. Och se, liksom vad. finns det någonting här som jag skulle vilja haft mer utav? Eller kanske skulle vilja haft mindre utav? Jag ska ta fram bara och visa. hur de här arbetsbladen ser ut, så blir det... typ jag sitter här och minnas. Ehm, det här är ju när man har valt ut en relation att jobba med. Sätt det ostört under cirka en halvtimmes tid. Ehm, man vill helst inte sitta någon längre än så, för att då börjar man övertänka och så sen så, ehm, man vill liksom att det är materialet som kommer naturligt. Att det är det man ska jobba med. Man börjar med ett tomt papper och så skriver man bara ner alla ord, all, allting du kommer att tänka på i förhållande till den här relationen. Så Skriv ner tankar, minnen, känslor, åsikter. Ingenting är för stort, ingenting är för litet. Börjar man då censurera sig så då kan det blockera minnen. och så. Det här är också ett utmärkt sätt att komma i kontakt med, med minnen. Om, om man har dåligt med minnen från barndomen eller kring en relation eller så. Det man behöver göra det är bara helt enkelt att börja minnas det som man minns. Så brukar det komma mer, liksom. det, det hänger på. Sen så finns det lite hjälpfrågor. Var det, någon, var det min telefon som lät? Eller är det någon som står här ute och ropar? Så sent är det ju inte. <laughs> Märkligt. Vad är ditt första minne? Det smärtsammaste minnet? Ja, besvikelse, dåligt samvete. Alla de här sakerna som, som kan bli eh, problem. Den, alltså det, det kan stoppa upp sorgbearbetningen. Eh, men du får, du får förtydliga. För jag, jag vet inte om jag hängde med riktigt på exakt hur du menar. Men visst, det finns ju... Eh, man skulle kunna se det så, ja. Att det samlas energi i kroppen. Obesvarade frågor, vad menar jag med det, då? det? Det finns ju tre stycken frågor som vårt nervsystem försöker svara på hela tiden. Exakt hela, hela tiden. Och finns inte det något svar på de här frågorna, då känner vi oss lite otrygg och då hamnar vi fight or flight. och är Två frågor obesvarade, ja då är vi garanterat i fight or flight. Vad är det som händer? och Varför händer det? Och är mitt liv i fara? Um, om det kommer en lastbil körandes mot en på Drottninggatan i Stockholm så man ser ju vad som händer. Och men man förstår inte varför, för det ska ju inte köra någon lastbil där. Och då kan man hamna liksom i freeze. Är mitt liv i fara? Ja, och så sen smäller det. Va? Så man hamnar i en freeze-reaktion där. Men sen finns det ju andra situationer också. Men det är de här tre frågorna kan man säga som vi vill ha svar på hela tiden. Men det som händer i alla fall när det låser sig eller när det blir problem. Det är ju att, ja, vi har ju de här krisreaktionerna. Chockfas, reaktionsfas och så bearbetning och sen ska vi in i någon ny orientering. Och det är samma sak med sorg. Problemet är ju att det sker någon slags låsning som gör att man inte kommer vidare. och Det är det som ger en, en symptomutveckling också sen. Då. Någonstans i reaktionsfasen så låser det sig. och Det är det som orsakar PTSD, oförlöst sorg, eh, allting som fastnar och som gör att man får någon symptom. går den här vägen. Det är någonting som liksom inte riktigt funkar. I. Här har vi liksom en illustration av en bearbetningsfas eller en reaktionsfas. Det här är olika känslor. Ja, här nere har vi olika behov också under olika skeden i reaktionsfas och bearbetningsfas. I början så har vi förnekelse, förvirring, chock. Här behövs det mycket information och kommunikation, man behöver prata mycket. Sen kommer alltid i alla reaktionsfaser, oavsett vad det är, så kommer alltid ilska, frustration och eh, irritation och ibland till och med aggressiva liksom, känslor. Och Här har vi ju liksom en norm generellt i samhället. Så Är man en feminin kvinna, då ska man inte vara arg. Man kan vara arg om det liksom finns en, en anledning till det. Man kan bli arg för att någon behandlar en orättvist, till exempel. Det är okej. Okay. Men sån här eh, barnslig ilska för att, som man kan känna bara för att man inte får det man vill ha just i stunden. Ja, det är svårt att acceptera. Och, och Det är det för båda könen. Men, men sån ilska finns också. Den där barnilska, den finns kvar och den måste få komma till uttryck också. Sen kommer ju vi in i där du har behov av emotionellt stöd. Och Här så vill man i, i regel berätta. Man försöker hitta någon slags mening. Och Sen kommer man in i en, en depressiv fas där man liksom har accepterat att okay, det, här, det här har faktiskt hänt och det kommer inte att bli som det var förut. Och Då kan man känna sig deprimerad, överväldigad, hjälplös, svag och liten. Och är man en riktig macho-man då, då kommer det att låsa sig här. Det är ju dit vi behöver komma någonstans i samhället. Att det ska vara okej okay för män att vara sårbara också. Här har vi i alla fall tre delar Av vår personlighet. Och det här kallar ju Freud för detet. Och det är här vi har alla känslor och behov. Sen har vi jaget. Jaget är det enda som är liksom i kontakt med nuet egentligen. Den här innehåller en massa gammalt material. Och instinkter och sånt som vi föds med. och så också, Sen har vi den inre chefen. Det Freud kallar för superego eller överjaget. Hur ska man vara och hur ska man göra? och Det här är någonting som programmeras när vi är små. så Säg då att det finns ett behov vilket det gör oss alla människor ibland att man vill ha någonting. Jag vill ha den här godiset eller jag vill ha... Ja, man vill ha en massa saker helt enkelt som kanske inte är helt vuxna Ja, men då kanske det finns en inre röst som säger gud vad osjälvständig du är när du beter dig på det här viset. Eller när du tänker eller uttrycker dig på det här sättet. Det som utlöser ångest i de allra flesta fall, det är en sån här typ av, det här kallar man ju för inre konflikt. Jag vill en sak, men å andra sidan så finns det någon livsregel eller någonting som säger att det här är fel. Säger att du måste gråta. Att gråta är svagt kanske man har fått med sig. Ja, Det är samma sak där. Och Det är så den här blockeringen, som vi tittade på tidigare, det är så den liksom uppstår. Man har begränsande livsregler, begränsande material i överjaget som gör att man blir rädd för att bli utesluten, man blir rädd för att bli övergiven när man försöker göra det som är mest naturligt, till exempel att reagera på en kris eller en sorg eller ett trauma. Och det, det finns i kulturen också, så att det är ju inte dina föräldrar det är fel på <laughs> från första början, utan det är ett systemfel. Så att det går i arv. Vi har regler, livsregler, normer som går emot vår naturliga bearbetning. Och Här kanske det finns ett, som ett ideal, så ska du vara stark och självständig, nyttig glad, snygg och smal och ekonomisk, moralisk, empatisk, inkluderande, utåtriktad och ha bra självkänsla. På sätt och vis har vi fått inprogrammerat att det är den här vi måste vara, det här ideala självet, för att få vara en del av flocken. Och är vi inte det här, ja, då får vi kanske inte vara med. Och eh, som flockdjur så har vi ju inprogrammerat att blir vi övergivna så dör vi. Det är därför man bryr sig så mycket om vad andra tycker. För att det har betytt väldigt mycket. Och vi har kvar de systemen i oss som, som ska se till att vi håller oss i skinnet och vi får vara med i flocken. Här är ett sätt att förklara hur man använder försvarsmekanismer. Det är ju för att hantera den här ångesten då som uppstår i och med att man eh, gör någonting eller känner någonting eller upplever någonting som går emot det här ideala självet eller materialet som finns i över jaget Så att säg nu då till exempel att från ditt känslosystem här nere så kommer det en dömande mot någon, säger vi. Men du har väldigt starkt här i Överjaget att dömande, det är någonting fult. Så helt plötsligt så blir det här ett hot emot din överlevnad. Det blir ett hot emot ditt medlemskap i, i flocken. Då måste vi hantera det på något sätt. och det är liksom Här kan man också börja se att det finns människor som har olika starkt överjag. Det här kan ju jag känna också. Jag kan bli dömande och sen har jag en regel som säger liksom att ja, dömande det är, det är fult. Men det påverkar inte mig så mycket. Det beror lite grann på hur mycket man har umgått med sig själv i, i terapi och hur mycket man har klarat och liksom att acceptera med sig själv. Och så sen bygger vi ju upp någon slags grundtrygghet så småningom. Då får inte det här lika stor makt över oss. Men projektion till exempel, det är ju en försvarsmekanism. Och det innebär att man felaktigt uppfattar någonting som kommer ifrån en själv som att det kommer från någon annan. Till exempel så om man är dömande själv men absolut inte får vara det. För då utlöser det en massa skam och skuld och, och så. och sådär. Då kan man börja uppfatta andra som dömande istället. Och ibland så finns det sanning i det. Att den här människan faktiskt är dömande. Men det behöver inte alltid vara så. Så att då kanske vi pekar på Jonas och säger åh gud vad Jonas är dömande. För att slippa känna själv. Det är det här mycket Baron Katies övningar bygger på också. att Plocka tillbaka de här projektionerna. Ska vi ser Mattias Jansson. Det som är svårt är att acceptera och förlåta. Ja, eh, och det går inte att göra på beställning. Eh, det Här är, finns det ett nyckelord som jag vill ge dig. Och som jag vill att du bär med dig. Och det är villighet. När vi håller på med självhypnos eller meditationer och så och vi, vi vill ge oss själva affirmationer, bekräftelser etc. Då måste vi hålla oss till någonting som faktiskt är på riktigt, som faktiskt går att genomföra. Ibland så har vi ju sådana här affirmationer att jag accepterar mig själv mer och mer för varje dag. När man är alldeles i startgroparna med sin personliga utveckling då kanske det också är också svårt. Istället för att säga till sig själv att jag accepterar mig själv mer och mer. Så kan man lägga in jag är villig att acceptera mig själv mer och mer. Jag är villig att förlåta. För det är någonting helt annat. Det brukar kännas som en sån skön liksom, känsla i bröstet. Många beskriver det att när man upptäcker det här att äntligen kan jag säga någonting som faktiskt är sant. Vi är inte framme vid själva acceptansen än, men vi är villiga att acceptera och förlåta. Och det är något helt annat. och Det är något som faktiskt är sant. Du är villig att acceptera och förlåta. Så att när det kommer, då är du redo att ta emot det. Ja, det är svårt att acceptera och förlåta, men det är tyvärr ingenting som du kan välja att göra. utan Det som krävs det är att fokusera på det som vi faktiskt kan. Ja, vi är villiga. Och information. Varför ska man förlåta? Alltså du kanske inte kan förlåta. Det här med förlåtelse, Det är liksom man ska vara försiktig med det. Eller snarare det här med att inte förlåta, det har ju varit skydd för oss. Man minns en oförrätt. Eller man minns någonting som man själv har gjort och man har svårt att förlåta sig själv. Det finns en ändamålsenlighet i det. Så att det, systemet är ju inte helt värdelöst. Men det som, det som behövs det är tillräckligt mycket information för att du automatiskt ska acceptera och förlåta. Tillräckligt mycket information om vad, vad hände, vad var det för motivationer bakom. som liksom, Kan jag gräva fram så mycket information som möjligt, då, kan det, då kommer det av sig själv sen. Ja, men det är intressant. Det finns jättemycket. Titta här. Då. Ja Det finns mycket att prata om. Vi säger väl så för den här gången. Så får ni ha en, en jättefin kväll. Så är det bara att skriva mejl om det är så att det finns frågor. Kom ihåg att du kan även, om du känner dig lite tacksam och så, kan du alltid swisha en slant. Varje krona är ju, det gör jättestor skillnad. Så nu tar vi upp kollekten! Nej. Det är helt frivilligt. Där är numret man kan swisha till i alla fall. Så, men um, jag ska kolla om det fanns någon, någon som har panikfråga någonting så här i slutet. Um, och Det är det ju faktiskt någon som har gjort. Vad är schematerapi? Är det effektivt för att bearbeta barndomstrauma, övergivenhet, ambivalent anknytning? Eh, alltså Tyvärr så, schematerapi, jag är lite, jag har lite, ja, den är faktiskt jäkligt bra. Det här med livsscheman eller eh, vad man har för livstema och så vidare. Jag är ju faktiskt utbildad i det här också. Då kan du mejla mig på den här mejlen. Och så sen så kommer vi överens om ett pris bara. Så får du göra ett test. Ganska långt skattningsformulär. Och sen får du en, en, en liksom analys av mig. Där liksom jag utgår ifrån de, de testerna som finns i schematerapin. Ja, då var ju tur att jag kollade nu då. Så det var någon panikfråga på slutet. Panikfråga. Hej jo. Ja. Um, tack för att du har tittat. Tackar för mig. Då gör vi så att vi gör kväll. Och så sen får ni ha det så bra. Hej då.